det kanske var bra. Kanske är stort. Men det är, jag finns det 10 ställen här i Sverige. Jag spelar ju också några mikrobryggerier. Jaha, nu befinner vi oss hemma hos Johan på Lilla Essingen, eller hur Johan? Nej, Stora Essingen. Stora Essingen, okej. Okay. Vad är för dag idag då? Idag skriver vi den 8 december, så var det. Det är en lördag, va? Ja. Mm. Klockan är strax 16. Och här har vi lite folk. Vad är det du inmundigar? Jag inmundigar en Newcastle. Jag köpte det för att jag trodde att Ulf Ström skulle komma, men han kom inte. Nej, vad tråkigt. Ja. Yes. När vi tittade i kylen så var det ordentlig laddning, eller hur? Det var det. Ja, det var det. Ja. Så att vi kan köra. Nästan fel var vi. Och riktigt nära att följa med. Ja. Ja. Du var med Patrik, det var lite konstigt. Nej, för det var en av grunden på utbildning. Och som hela stan så still. Och hon var tvungen att hämta 7 i så fall för grannarna. Hon slutade 5, så 2 timmar hem. Jag vågade inte chansa. Så var detta väl. Det blir nog svårt. Det var svårt att säga, kan ni gå unga sova och se? För jag skulle inte tycka bira. Det kändes riktigt så. Nej, vad bra ställe. Det gick bra mat. Fantastiskt mat. Satan vad god. Jag trodde det att du bunden in, va? Jävla snackisar, ni ger aldrig. Ska han säga. Så här ser det ut utanför. Han håller igång. Satan, han var jävla bra snackig. Ja, han har gjort det eget. Ja, där borta har vi tvärbanan. Så kommer susande. Ja, vi sitter i ljuset där. Egen film. Ja, tävlingskommittén. Segar. Hej Camilla. Hej Gagarin. Hur mår du? Det är bra. Vad fin du är då. Tack så mycket. David Ros. Du kom i tid, va? Ja visst. Vad bra. Där har vi Jan. Ja hej. Hur mår brorsan annars? Det är bra. Du har inte mer än några tomater idag till oss. Sorry. Du har inte mer än några tomater till oss. Nej, jag får skicka dem på posten. Ah, trevligt. Sofia. Johan. Tillbaks. Och här har vi, vem har vi här? Här är jag med. Ska vi köra igång innan Kajsa eller ska vi, ja, måste vi hyra. Jag vill ha sex-spray, annars kör vi igång. Jag måste göra snittar också. Något. Hur ska du snitta? Har du snittat? Ja, snittar. Ja, det måste vi göra. Jag tycker att det är lite bra. Jag kan snitta. Jag vet att du kan snitta, men jag gillar det. Ja, fortsättning följer. Vart slutar?